Då ska vi se. För vilka värden på förändringsfaktorn x gäller att y är mindre än 1000? Och då är det så här att om förändringsfaktorn x är mindre än 1 beskriver förändringsfaktorn en minskning och då kommer y att bli mindre än 1000 om x är mindre än 1. Sådär. Så om x är större än 1 så får jag en ökning och y-värdet blir större än 1000. Och om förändringsfaktorn x är mindre än 1 så beskriver förändringsfaktorn en minskning. Och då kommer y att bli mindre än 1000. Och om det här x:et är identisk 1 så har jag varken en ökning eller en minskning. Då kommer y:et inte att förändras utan då kommer y:et att bli identisk 1000.